Jag började bygga fjolar för 21 år sedan. Då jag hade en arbetskurs i fjolbyggeri i här i Nykabi. Och då var jag med 2 vintrar och på en vis började jag. Och började få reparationer och småningom fick jag sålda en fjol. Och på en vis rullade på. Om man bygger en fjol, ja, man börjar från 3 bitar och som man limar ihop, oftast 2 bitar till locket och 2 bitar till botten. Och allt är mesta görs för hand med stämjärn och huvlar och sicklar. Där är botten en flammig lönn. Och locka i gran. Och sen ska vi ha en hals. Så jag har ett halsämne. Som också är lönn. Och där är en halvfärdig hals. Som jag börjar form. Och allt det. Allt det handlar med handverktyg. När man börjar med en violin som det här är något. En Guarneri-modell. Så har man en form eller jigg. Som man får rätt modell. Och på hand så har jag limma hönklossar och ändklossar som kommer att lämna kvar i fjol. Och sidorna formar jag efter den här jiggen. Och är väldigt tunn. Cirka 1 millimeter tjock. I lönn. Om vi säger som så att vem som helst kan bygga en violin. Men att få det fina ljudet som en mästare från 1700-talet byggde dem, så man ska känna materialet, man ska veta om man ska arbeta med det materialet för att få bra ljud, och det är nog väldigt svårt. Plus att man ju ska ha en vana med verktygen för att få ett fint slutresultat. Men att få bra ljud är nog kanske svårast. Nu är det jag arbetar i björk nu igen. Det är nog härligt att arbeta i björk. Härligt att arbeta i björk. Mjuk och bra. Ja, jag har ett intressant projekt på gång. Jag fick en förfrågan om jag har en egenbyggd violin i inhemskt virke, som var ganska viktigt. Till en konsert i London med temat Finlands 100-årsjubileum. Och jag fick det projektet och min björkviolin kommer att bli spelad på, vilket är väldigt roligt. Det får jag så gud det här.
favoritskedet under byggprocessen är nog kanske att form till exempel snäckan på halsen och att form locka båten är nog som roligt. Man ser resultat och hur man gör att det. Man får använda stämjärn och huvud. Märker att det ändrar. För att få till det bästa ljudet så är det nog en hel vetenskap. Man har ju hållit på i över 20 år så man börjar ha lite knep och man börjar veta lite hur man ska form, lock och botten och tjocklekarna för att till exempel få en violin med mörk ton. Men det är inte så enkelt. Det blir allihopa olika. Stryk lite lim till det. Så får det, om man vill suga isarna lite till det. Och det är topp. Man ser ju inte riktigt om. Det är en ny fiol som jag håller på och lackar. Nu har jag först lagt grundlack några varv och så lägger jag färglack, lack med färg i och henåt och klart. Så nu har jag lätt slipa lätt och ska nu lägga sista varv i ytlacken, färglös lack på. Och det här är linoljelack. Det tar ungefär en och en halv månad att bygga en violin eller fiol. Och dubbelt längre kanske att bygga en cello. Att inte bygga man så många instrument på ett år. En riktigt bra fiol så ska ju se bra ut. Fin i lacken förstås. Det är första intrycket om man tar en fiol. Så när man kan spela så ska det borde vara fina ljud igen. Och det är nog en personlig sak att vad man vill ha för ljud i en fiol. Men en bra fiol är förstås jämn i tonen på all strängar och ganska mörk. Fyllig ton vill ju de flesta ha. Att kanske en som har fast ljud som tar öronen så kanske man inte tycker om. På nya fjol är det ganska lätt att lägga en ljudbildning. Men på en gamla fjol så kan det nog vara krävas en del svordomar.
Ja, men ja. Jag går in från 23 till 50. Jaha, Leif. Men vi är i centrala London. Nej, jag är i London, jo. Ja, inte vi riktigt att rodde här för ett år sedan. Nej. Nej, det är jättespännande. Ja. Imorgon är konserten på ambassadörens residens. Ja. Där de spelar med min fjol. Så det blir riktigt, riktigt roligt. Ja.
Stråkorkestern började jag med för kanske 10 år sedan. Det är nog viktigt att kunna spela när man bygger fioler. Men jag började nog med att bygga en fiol. Sen så märkte jag att jag kanske nog skulle borde lära mig för att kunna trimma in instrumenten. Jag märkte att det var roligt att spela och att vara med i olika orkestrar och uppträda lite. Just nu håller jag på och renoverar och bygger ut min verkstad för att jag har köpt så mycket grejer så jag börjar trymma. Det blir 15 kvadrat till och gamla utrymmen blir upplagda, renoverade. Jag har 2 jättebra år med fiolbyggandet. Jag har blivit kändare, åtminstone i Finland, och fått såld fioler runt hela landet och lite utomlands också. Vilket har varit väldigt roligt. Så jag hoppas väl att bli ännu kändare och att instrumenten min kommer i fina orkestrar och duktiga musiker när jag spelar på dem. Att det är väl ungefär det som jag strävar efter nu just.